Vedi che cosa c'è? No. Il video. È la intagli. Di guardi. Non è l'ego. Io non è l'ego. Un morto si è per che la prima. Per come cosa? Ai e si da rahat bir tas belki bu postra mı olur? Bu çok feresi değil. Ya ne komu? Mete se Aspetta, hanno kramling, kramling hemma till bil. Det är väldigt kramligt i bänken. Han jävla ramlade sig på kramling för att det är en mer färg bil och reser för att han har sovat. Det var buss. Ja, det kom buss. Det är så dumt där. Det var kola. Jag tror det här går bra. God kamp, lykke til! Den drar sig fram. Null. Mm.
41. Fantastisch. Sixty. Sixty. Fifty-seven. Yeah. 32. 26. 80. 137. Sette-sju.
33.59. Ja. Okej. Okay. Lite smäck. Hva ble det? 46. 46, yes. Tira. Ja. Come to Nitti saks. Ja. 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 Ja
60 igjen.
65, 62. Fem til fem. Vedom Rås, takk for det.